Det är Amazon, YouTube som med reklam. Reklam. Här var fina tröjor. Jag vill ha en vinröd tröja. Där. Den är som, oj, du har nya kläder, ny caps, får se. Och så ny tröja, vad äkta. Jossan, den där röda fanns i den här, fanns i hans storlek. Och nya skor. Jossan, den här fanns i pappas storlek och det är också med dragkedja. Ja, använder han så. Tommy Hilfiger. Men frågan är om han passar i det. Jag vet inte, här sitter de. Mehmet och Rashid. Den här är fina. Jag gillar den där, Calvin Klein. Röda där. Oj Dennis! Har du fått en ny tröja? Ja, men då får pappa den här. Ja, men den kanske när han åker mopp och sånt. Ja. Titta, fick du en tröja Kasper? Vad fin den. Du? Ja. Men inte nu utan vänta. Vänta. Vänta lite. Ja, det är bäst det här. Jag vill också vem man sa, jobbar. Jobba för Karina här nu. Karina sitter. Ramazan jobbar. Ja. Där kommer Kasper. Kasper kan hjälpa dig. Kasper, hjälpa mig. Oj, nu får jag inte ramla. XXL. Jävlar. Vad var det för storlek på det? Var det XXL? Jag tror killar är lite större storlek. Tjejer ska ju alltid vara så smart på. Kolla på den där. Var det XXL? Ja, XXL. Frågan är om man trappat om den här. Får jag titta på den? Bara titta, inte köpa. Bara titta, inte köpa. Den där gula jag köpte nu. Eller fått kanske. Det där var ju perfekt. Kasper, vad tycker du om pappas affär då? Det är en rosa sparkare. Hittar du något? Vi ska köpa. Den där gråa. Och den kan jag ha om inte pappa vill ha den. Jaha, men det är bra. För om inte han gillar den. För det vet inte jag. Vad hittar du? En tröja till pappa, den här gråa. Den där snygga där gråa. Den kan han köra moppe. Den kan han köra moppe. Ja, det är jag menar då. För att om inte han gillar, mamma kan ha den också. Ja. Tamam, jag med den här. Bara finns den vi har. Ja, den är klar. Det är klar, eller? Nu kommer vi till ett litet hemligt rum. Har du sett den? Har du varit där? Där kan man prova kläder. Har du varit där inne? Här uppe vid ett kylskåp så vi kan lägga drickor och grejer. Kolla. Här är ett kylskåp, ja. Om du öppnar den finns det cola och grejer. Här kan man byta om. Spegel där. Oj, nej, men vad var det för henne? Dennis, Kasper. Ah, babysunge. Mamma, titta. Jag gör film. Det är okej, film. Nej, vi kan spela. Jag kommer där, shit, ska du ha keps? Nu ska vi gå in till Syde.
Dennis, du var där igår, så du har redan sett. Och sen när det var 8 år också, men kanske inte kommer ihåg. Caspian! Jag var där för 5 år sedan. Ja, jag med. Caspian, nu ska vi gå till sidecentrum. Vet du var det ligger? Det ligger ditåt. Vi ska gå runt ända till andra sidan vattnet där borta. Ja, längtar du också till dina kusiner? Killen eller tjejen eller båda? Längtar du efter dem? Jag lyckades dem. Är de snälla? Ja, han längtar efter sina kusiner. Vad roligt. Mamma, jag satte den här, du vet när man kickar så fångar man bollen så här. Gjorde du? Ja, bra. Men de var opumpad, så att det var jättelätt att bara trycka sig in. Ja, bra. Ska jag vilka fina blommor? Kommer du ihåg när jag satt och höll på och såhär jonglerade upp dit så fick jag pengar? Ja, ah, kommer du ihåg den när du var kickstarter? Ja, satsa på fotboll så får du pengar så kan du köpa en massa bra grejer. Just om du ser något så speciellt, mormor så du har inte fått födelsedagspresent. Om du ser något så speciellt. Vad ska jag köpa så jätteonödiga grejer? Tycker du fint här? Det är ingen som bara, jo någon, några badar, det var inte många men... Nu är det kväll, vad är klockan egentligen? Och det är varmt. Hittar en snigel till! Alltså vi såg massa sniglar förut som är skal. Och jag tycker det är så konstigt, hur kan man vara framme? Det var ju liksom så här 33 grader idag. Och så var det sniglar framme. Kaspi, kom! Han hittar snigel! Jag trodde du var där framme med pappa, Caspian. Caspian, ser du katten? Jag ser en katt, kan du hitta den? Jag tror inte menar hennes ring. Nej, där ligger en katt. Du som gillar katter. Nej, den riktiga katten ligger där. Och där, katt. Ja, där! Du hittade en till, en vit. Ja, det stämmer. Där, titta. Nej, du får inte klappa, du får titta på den. För den kan riva. Nej, men gör inte det. Då får du så här... Om den river, då kan du bli sjuk. Men den var gullig, du får titta på den. Åh, oh, det är så fina blommor här på sidan. Vi gillar den här sådär. Jag känner att jag ska gå med i fotorna. Nu ska... Nej, så ska vi springa med så vi är med på alla som verkligen har foton här. Vi är inte de enda där nu. Nej, ja. Ja, man kommer inte med nu. Inte där. Du kan hoppa. Nej, där fanns en trappa också. Ja, en trappa. Ja, nu jag tänkte du så man kommer aldrig ner. Det är alldeles högt att hoppa. Ja, nej, du ska inte hoppa ner där. Nej, jag går ner där så ska jag ta bilder så gå upp där. Ja, det kan du göra. Fast jag tänker jag ja, så säger vi inget till pappa. Han bara, var är Dennis? Så kommer jag upp. Hur känns de nya skorna då? Vad var det för märke? Jesus, fast det är fejkmärke. Jag vet inte ens vad det är. Allt jag har på mig är fejk. Dennis är min fejkpojke. Till och med fejkturk. Nej, det här är inte fejk. Hörru, du är till och med fejkturk för du är inte 100%. Nej. Men shortsen är inte fejk. Nej, inte de. Det är inte ens ett märke. Men, och sen skorna är också fejk. Mm. De var sköna då. Ska jag bryta lite? Vänta lite. Mm. Jag ska gå till sidan, det är där borta, längst där borta. Centrum, eller det här är ju sidan också. Hej då, Nanny! Är det folk i badet här? Ja, de badar. Det är några som badar fortfarande. Ja, vi badar.
Nej, det är ju jättevarmt i vattnet. Jag skulle kunna bada fast man är ganska trött. Alltså när man har badat en hel dag. Man är ganska trött. Jag har kolla den här, det ser så planerat ut. Mm. Men titta hur det egentligen var, vänta. Mm. Men Kasper, du står i vägen. Ja. Du får se snart, kolla. Han bara vänder sig. Ja, det kan jag vända. Oj, pappa, de är nästan. Oj. Vill du ställa dig där? Kom, gör det. Ska du ta kort? Det är fint. Ja. Hittar du något fint? Är det, var det vassan? Eller? Är det fint? Där under, var det mysigt? Ja. Visst är det fint här Kasper? Mycket att ta kort på va? Jag ska visa något. Ser du det där? Ja. Det var berget. Ja, just det där borta. Eller hur? Det ser man inte på dagen. Man ser det bara på kvällen, de där bergen där borta. När solen går ner. Så det ser man inte på dagen. Ah, det kommer berget är fint! Nej, det tror jag inte. Det är bojar. Men det finns delfiner ibland där. Men man ska ha jättetur. Ofta ser det så på morgonen. Kasper, var det fina kort? Ja. Ja. Åh, titta. Det märks att han är släkt med mig.